rakt fram här någonstans istället. Ja, just det här, ja. Exakt, bra. Exakt. Exakt, var vi inte fan, men... Ja, där vi, istället för en tvär brant höger så... Här va? Ja, måste vara bra fram. En broms där, ja. Gamla, va? Ja, visst, nu är gamla. Ja.
bakom. Jag lägger mig högre. Man ska ligga där. Och så gå in här. Ja. Den. Yes. Ja, det satt jävla bra. Ja, jag släpper han där. Bilar också. Ja. För
olja där, ja. Minikarusellen här snart, va? Där satt den. Men de körde inte förbi oss inte. Nej, fan. Vi körde kapp.